En vanlig skada bland de som just har kommit igång med löpningen är benhinneinflammation, eller medialt tibiasyndrom som det också kallas. Symptomen är smärta på insidan av skenbenet som också brukar bli värre ju längre in i löpningen du kommer. Känner du på nedre delen av insidan av skenbenet så kan du känna att det nästan är lite knottrigt och det gör lite extra ont egentligen nedre tredjedelen av underbenet. Det kan också göra ont bara när du är ute och promenerar när det är som värst. En orsak till benhinnebesvär är som med så många andra skador en snabbt ökande träningsmängd, ofta på lite för hårt underlag och med för dåliga skor. Och det leder till att fascian som ligger mot skenbenet blir lite för tjockad och inflammerad och skapar den här smärtan. Det som också kan vara en orsak till benhinnebesvär är om du har en kraftig överpronation så att du får en vridning av underbenet när du springer. Men också löptekniken har en väldigt stor betydelse. Tar du för långa steg och smäller i hälen hårt så blir det att du bromsar framfotens nedslag i marken i varje steg och då blir det en överbelastning på musklerna som sitter på framsida under ben. Man har också sett att det är vanligare att drabbas av beninflammation om du har en hög hålfot eller en kavelsfot. Det du kan göra åt beninflammation är framförallt att titta på skovalet. Det är viktigt att du har en bra dämpning i skon. Den får inte vara för hård och stum. Här kan det också vara viktigt med ett lite lägre dropp och en lite rundad sula som underlättar en bra stegisättning. Har du en rundad sula eller en rockersula på skon så blir det inte samma smäll när du sätter i hälen och det är också lättare att få till en isättning mer mitt på foten. Det som också kan vara gynnsamt är att tänka på vilket underlag du springer på. Försök gärna att springa på lite ojämnare underlag, gärna i skogen där du får jobba med variation i steget. För det är den här upprepade monotona belastningen som brukar vara värst. I akutfasen när du har som mest problem så skulle jag rekommendera att även lägga in alternativ träning som vattenlöpning eller crosstrainer för att minska den här stötbelastningen på kroppen. För att sen stegvis kunna öka på mängden löpning igen.